Tjena, tjena. Hej. Det var en smart teknik. Den har vi inte sett förut när man öppnar de där dörrarna med gitarr. Jaså? Inte? Nej. Jag är den första. Okay. Ja. Hur är det med dig? Det är bra med mig. Berätta vem du är. Jag heter Emily Friman och jag kommer ifrån Södertälje, men jag bor i Vagnhärad. Vad ska du sjunga för oss idag? Är det någonting av Adele? Nej, det är en egenskriven låt. Okej, okay. Berätta lite om den låten. Vad handlar den om till exempel? Den handlar om kärlek. Den handlar om olycklig kärlek. Eller, den är lycklig men olycklig. Den är lite... Bitterljuv. Ja. Let's go. Vi kör. Ge mig något som jag kan flyga på. Något som tar mig härifrån. Hur i helvete hamnade vi här? Har alltid drömt om något vackert. Har alltid trott att den ska finnas där. Men den tron börjar blekna svagt. Och jag önskar du fanns kvar här. Varför vågade jag aldrig mera? Du är det där vackra, du är det där vackra som jag alltid hade drömt om. Du är det där vackra, du är det där vackra som jag alltid hade drömt om. Säg till mig, är det för sent nu? Säg till mig, hade det någonsin funnits tid? Eller var jag bara en tidsfördriv tills något annat dök upp? Men det spelar ingen roll, nej. Hade gjort allt igen 100 gånger om. Du är det där vackra, du som jag alltid hade drömt om. Du är det där vackra, du är det där vackra som jag alltid hade drömt om. Perfekt. Ja du, ibland är det ju jättebra att komma med en egen låt i Idol. Men då måste låten också vara bra. Alltså jag kände ingenting av den här låten. Jag vet inte. Det var liksom samma toner egentligen hela tiden. Så var det lite på refrängen där. Du är det där vackra. Och dessutom är inte det här en låtskrivartävling, ska vi tillägga. Nej, det är det ju verkligen inte. Vi säger inte att du inte har talang. Vi säger att du inte är rätt för Idol. Det är två olika saker. Mm. Du har ju liksom... Det är olika saker. Ja, precis. Det är två olika saker. Tyder inte att du inte ska fortsätta med musik. Nej. Okej. Då var det här som inte var meningen för mig. Kanske inte just Idol. Då har Gud en annan plan för mig. Ja, precis. Det är precis. Men tack ska du ha. Tack, tack för att du kom. Tack. Okay. Hej, hej.